Jaha du Kjell. Ja då har vi efter allt toalettbesök. Jaha. Nu har vi skitjobb du. Ja. Det var helvete. Jaha du. Är det man läser magen du? Ja. Ja jävla skit oss, jag har rent. Var det middagsmaten du hade med dig hemifrån idag? Ja det var hemskt du. Ja ja. Det går inte med bruna bönor och fläsk du. Nej du fy fan du. Ja. Det är du. Ja herregud. Vilket jävla jobb varför det är du. Ja jag ser det, du är alldeles för brunt där inne. Ja. Ja ja ja. Snacka om skitjobb. Ja ja. Men du jobbar bra. Ja det är så fel du. Hade du mycket ont i magen? Ja men. Ja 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 ja. Ja. Ja det var för jävligt, vi behövde ta ut hela toalettstolen på ja, gräsmattan. Ja, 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 ja. Ja men det var ju fan att vi skulle behöva skruva av den ifrån golvet. Ja, ja. Så är det alltså. Så är det, ja.